Hej allihopa, det är Simlos Hjärtig och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag är bra med dig där hemma, för med mig är det bara fint. Och som ni kan säga i titeln ska vi idag ta oss en tid på lite matfails. Eftersom ni där hemma brukar tycka att det är kul när jag tittar på saker som har failat. Och jag mest blir irriterad. Varför gör jag bara videos där jag blir trött på saker och ting? Det är inte kul. Eller jo, det är kul i efterhand, men det är inte kul för mig. Eller jo, okej, lite kul är det för mig också. Men ja, vi sätter väl igång och börjar titta, men innan vi gör det ska jag bara säga att om du någon gång under videons gång skulle känna fan vad bra video, får du jättegärna en like, en kommentar eller dela den till mig. För det hjälper verkligen videon och kanalen extremt mycket och jag uppskattar något ofantligt. Let's watch this shit! Ja. Besvikelsen. Det är ju en morot. Eller mer en morknopp. Den är så liten. Besvikelse handlar ju om förväntningar. Utan förväntningar, ingen besvikelse. Och när det är så mycket grönt. Blast, heter det så? När det är så mycket av det gröna, då tror man ju att moroten ska vara stor. Jag menar, vilken chock de måste fått. Vi fortsätter på minitemat. Det var den minsta citron jag sett i mitt liv. Jag vet inte om det andra ska föreställa en jordgubbe eller typ ett smultron. Är det ett smultron så är det ju inte så konstigt, för de är ju fan små. Men citronen, mycket liten. Jävligt söt dock, är det inte det? Om en frukt nu kan vara söt. Jag menar, jag skulle vilja ha sånt här litet citronträd med såna små citronfrukter på. De är ju jättefina. Den här bilden är ju mer än en anledning. För det första så är bilden jättesnusk ut. Den är helt futtad i mörker med blixt. Är sällan en bra grej. Det får allt att se jätteäckligt ut. Den här avokadon är inget undantag. Den ser skitsnusk ut. Och för det andra, fy fan vad tråkigt att köpa en avokado som ändå känns ganska tung. Känns som nu får man mycket avokado, mycket gotta. Så öppnar man upp den så är det bara en stor jävla kärna. Vilken skit. Känns som vi alla har varit där dock. Kanske inte så här extremt, men nära ändå. Eller när man tror att avokadon är mogen och så är den inte det, utan den är helt bara hård och tråkig. Riktig besvikelse. Vad är det här? Är det här en melon? Är det vattenmelon? Hur är det här möjligt? Är detta ens, kan det bli så här? Jag menar, om man tyckte moroten var en besvikelse, det här är en besvikelse på en helt ny nivå. Jag menar, det vita på vattenmelonen är inte ens gott. Det tar man sig igenom enbart för att det är synd att kasta. Men hur blir det så koncentrerad i mitten? Har jag aldrig sett. Här har vi ju alla varit också någon gång. Återigen, hur blir det så här? Det är som en stor luftficka. Det är ju något falsk marknadsföring av själva brödlimpan när det är så här inuti. Men du kan ju fortfarande känna att halva är tum. Ja, men om halva bröd är luft, då borde ju det märkas när du lyfter upp det, tycker man. Fast det är kanske svårt att veta hur mycket bröd väger, jag vet inte. Också, var tar brödet vägen som skulle varit i luftfickan? För det var ju deg at some point. Har det liksom tryckts ihop med den andra degen så att det där andra halvan är superkompakt? Jag förstår inte. Bread science. Oh my goodness. Ah! Det här är lite som när de köper den här Minion-glassen som finns i Sverige nu. Ungefär en lika stor besvikelse. Den här svampuppglassen såg som ett freak dog. Men ja, as long as it's tasty, I guess. Yeah. Oh. Ja, okej, okay, man kanske inte tror att man ska bli så här lurad. Men vad förväntar du dig? Jag menar, hamburgare ser inte ens lite god ut. Den ser skitäcklig ut. Ser ut som en sån hamburgare du köper som inplastad som du mikrar. Vad hände med resten av osten? Jag kan ju inte tro att det är meningen att det ska vara så här. Då har man ju köpt hamburgare en gång sen aldrig igen. Här är en till sån här, hur är det här möjligt? Det här är ingen gula i ägget. Finns det ägg utan gula? Eller ja, uppenbarligen, jag ser ju det här. Men det har jag aldrig sett. Jag vet ju att gulan inte är befruktad i äggen, så det är ju ingen kyckling. Utan det är bara, ja, vad det nu är för något, jag vet inte. Hönsmens eller något. Men vad hände i hönans kropp för att det skulle bli så här? Om det är någon biolog där ute, då får du jättegärna förklara. För jag orkar inte googla. Återigen, hur går det här till? Det är en glass utan struten. Jag menar, pappret rullas för fan på efter struten och glassen har satt samman. Eller formas papper som en strut och sen bara sprutar den ner glass i själva pappstruten. Jag förstår inte. Maskinen borde inte ens låta det här hända. För den borde ju bara spruta glassen rakt ner på golvet där struten egentligen skulle varit. Hur lyckades det bli någonting? Men gud. Oj då. När man hoppas på ostbågar men bara får en klump av pulver. Eller vad är det där ens? Är det liksom bara så här smakpulver sammantryckt i en liten sten? Eller är det en jättestor kilo? För om det är en jättestor kompakt ostbåge, då är det ju nästan en win. Inte riktigt, för jag tror inte det är lika gott som att äta vanliga ostbågar. Men ändå, bättre än bara en pulversten. Eller kan man ha det så som vissa djur har saltstenar, att man liksom tar upp den och slickar lite på den emellanåt. Ligger och tittar på serier och slickar på min pulversten. Estrella Olve, be my guest, ni får den idén av mig.
Jag skrattar för att det här är typ jag varje gång jag köper sån här Wook-mix. Man köper så att man ska göra Wook hemma, så skyltar de så på framsidan med så här minimajs och kastanj och massa goda grejer. Och sen så öppnar man och så är det typ bara broccoli. Värdlöst! Är det inte lite för många varumärken som gör precis den här grejen? Man gör liksom förpackningen så att det ska se ut som att det är mycket och gott och Och sen så öppnar man och så är det bara en total jävla besvikelse. Nu är jag ju inte säker på om jag vill ha russin eller vad fan det där nu än är för någonting i min choklad i vilket fall. Så jag hade ju uppskattat om det bara var den delen. Men ändå! Vad har hänt här ens? Det är inte ens lite likt en banda. Det ser mer ut som, jag vet inte, Musse Pig kanske. Det var någon som råkade stoppa Musse Pig-glassen i pandaförpackningen. Eller va? Ja men vad är vad är allt här? Vad är fläckarna? Ska fläcka där i mitten vad nosen? Men vad fan är ögonen då? Och de chokladtäckta grejerna och öronen. Det står som två boobs uppifrån. De har för fan nipples! En till liten citron. Är det så här citroner ser ut innan de blir stora? Eller är det någon speciell sort citron som bara är liten? Det finns så många frågor. Vi fortsätter på citronspåret. Här är en till sån. Där liksom innan dömet är så himla litet och allt det andra runt omkring är jättestort. Precis som med vattenmelonen. Hur blir det så här? Vad är det vita runt om? Har den mognat konstigt eller va? Nu framstår jag som en idiot som inte förstår det här, men återigen, jag är ingen biolog. Jag gör react-videos på YouTube, ni kan inte kräva det av mig. Ja, det här har väl hänt en lite för ofta också. Du också såg inte den här mackan ens god ut från början. Jag menar, de sorgligaste salamibitarna jag sett någonsin. De är ju på väg att ramla ut av mackan för guds skull. Också har trött ost. Nej, usch. Hela den här mackan var bara en besvikelse. Nej! Vad man inte vill hitta när man öppnar en burk. Ja, den är ju i samma storlek i alla fall. Och den är nog också crunchy. Då ska vi vara glada att den var på toppen och inte typ i botten, så att man har hunnit äta sig en bit ner innan man upptäcker den. För det är ju bara hemskt. Jag kommer ihåg en gång jag skulle dricka juice och så kollade jag inte datumen och så hällde jag upp ett glas juice. Och det var väl fint, det såg inte konstigt ut, så jag drack det glaset juice. Och så skulle jag hälla upp ett glas juice till. Och då liksom lossnade en stor slemklump från botten och liksom... Det var som att förpackningen spydde ut den här slemklumpen ner i mitt glas. Och 10-åriga Simon blev ärrad för livet. Så jävla äckligt! Och fy fan! På tal om äckligt! Vad är det där? Chili spaghetti! Skojar ni med mig att det ser ut sådär på insidan? Det där var det äckligaste jag sett! Det ser ut som att någon har rensat avloppet för fan! Nej, det hade man hade ju inte ätit det. Det hade man ju inte gjort. Fast redan på bilden så ser det ju sjukt. Vad är det som ligger ovanpå? Är det ost? Det är lika mycket ost som allt annat. Och det marknadsförs som att det är 50% ost, 25% kött och 25% pasta. Fast sen i verkligheten så var det 100% avloppsrens. Nej, hörni. Tack så mycket för att du har tittat. Har du varit med om någon sån här food fail? I så fall kan du väl lämna en kommentar och berätta om det i kommentarsfältet. Nej, därför. För det är verkligen jättekul att läsa era kommentarer. Ett extra stort tack till er som likar, kommenterar, delar med videos och prenumererar på min YouTube-kanal. Ni betyder jättemycket för mig och hjälper verkligen kanalen att växa. Så tack så hemskt mycket för dig. Så för att ta hand om alla kings, kommer jag att tycka att ni är fantastiska. Så ses för när vi ses. Hej!